decisores. Mycket moln idag så det blir ingen topp typ på Akka. Så jag knappar det. Så vi fortsätter ditåt. Jag tycker det är varmt. Precis vad jag tänkte jag. Sola på den fina stranden. En bit kvar. Jag skulle inte förvåna mig om att det där inte är toppen, utan toppen är på baksidan av den där, och så är det några hundra meter till. Det brukar vara så. Vi får väl se. Inte på toppen än, men snart så. Ska jag liksom ännu längre bakom där, så ska det finnas en till. Eller så är det den där. Jag är inte hundra. Men ovanför molnen är jag nu. Oh. Har vi Sarek. Berg är precis där. Niak. Kisuris. Här är passagen. Så ska man gå upp där och bakom där någonstans. Nu kör vi. Tog en och en halv timme hit. Åh, kan vara att jag måste avbryta. Det ser så tjockt ut. Det kommer upp här efter glaciären. Och har jag sån dimma där uppe, så är det inte så jävla kul. Men vi får se. Får hålla tummarna. Rakt ner. Över 1700 meter, 1800 meter. Minst.
Bara den där biten kvar. Upp dit. Kom därifrån. Det är bara att köra. Liten bit kvar där. Sen måste jag gå 100-200 meter till för att nå toppen. Känner att jag måste göra det här när jag ändå kommer hit. Man lever bara en gång. Fantastiska solen kom tillbaka. Och precis när jag ska nå toppen. Det kommer bli fantastiskt. Ser ganska galet ut det här, va? Det är ännu värre. Halv meter ifrån stup. 200-300 meter säkert. Lite skakig om bena. Nu går vi. Bara köra. Ja, dit ska vi. Så tacksam att solen kom fram här på slutet. Mycket att hjälpa. Helt klart det häftigaste jag har gjort hittills när det gäller vandring. Stiga berget Akka. Jävlar, man passar sig.
Toppen är nådd. Eller där vid Stenröse. Nu ser jag andra sidan. Akka. Tälten nere vid sjön någonstans. En bit tillbaka. Niak. Kisuris. Sarek. Fortsätter vi ditåt.